Elevio? Vad är det? Har du dragit ut strömmen nu igen? Är det du, Fortum? Jag har inte tid, jag gör en film om valet imorgon. Sluta busa! Den kommer aldrig bli klar om ni leker med strömmen. Sluta nu! Tack, Elevio. Imorgon är det val i Sverige. Vi kommer att kunna följa det preliminära valresultatet på Valmyndighetens hemsida. Men vad händer om Valmyndighetens hemsida utsätts för en attack eller slutar att fungera som i förra valet? Då får vi förlita oss på att av Valmyndigheten utvald media rapporterar korrekt. Hur nu media kan få tillgång till informationen om Valmyndighetens hemsida ligger nere. Sluta nu, Fortum! Vilken media är då så betrodd så att Valmyndigheten vid en oförutsedd händelse lägger rapporteringsansvaret i deras händer? Den första är SVT. SVT som ägs av en stiftelse som delar adress, personal och telefonnummer med Wallenberg-finansierade Stiftelsen för mediestudier. Jag har gjort ett separat program om SVT:s ägare Förvaltningsstiftelsen och kopplingarna till Wallenberg. Länk i videons beskrivning. SVT samarbetar även med Red Bee Media. Red Bee Media förefaller att äga BBC och kontrolleras av Wallenberg. Jag har även gjort ett separat inslag om detta. Länk i videons beskrivning. Efter att jag gjorde det inslaget verkar samarbetet ha upphört. I alla fall så sänds inte otextade nyheter på engelska från Red Bee Media på SVT längre. Den andra betrodda är TV4 som jag tror ägs av Bonnier Broadcasting och kanske Telia. Elevio? Vad är det? Den tredje är Aftonbladet som ägs av Schibsted, som i sin tur ägs av amerikanska storbanker i en komplicerad ägarstruktur. Den fjärde är Bonnier News, vilket innefattar Expressen. En av Expressens strategiska partner heter CNN. Den femte är TT Nyhetsbyrån som ägs av Bonnier, Schibsted och NTM. Så om till exempel strömmen går, då får Sveriges befolkning lita på att dessa företag rapporterar sanningsenligt. Vi får hoppas att de två busiga katterna Elevio och Fortum håller sig i skinnet. Har du dragit ut strömmen nu igen? Är det du, Fortum? Om något av dessa företag av någon anledning skulle vilja påverka valresultatet skulle de kunna attackera Valmyndighetens server. Men säg det för bövelen inte till någon. Samnytt är ett av de bolag som inte har godkänts av Valmyndigheten. Det kanske är bra, eller så är det dåligt. Jag tycker inte att några privata vinstintressen ska tilldelas uppgifter i det svenska valet. Men om nu några får det, varför inte alla? Så här skriver Samnytt på sin hemsida. Endast särskilt utvalda medier får del av valresultatet på söndag. Endast ett fåtal särskilt utvalda medier kommer få ta del av valresultatet i realtid under valdagen på söndag. Det meddelar Valmyndigheten. Övriga aktörer hänvisas till myndighetens hemsida. I valet 2018 kraschade Valmyndighetens hemsida när hundratusentals svenskar surfade in på den för att följa rösträkningen. Haveriet som myndigheten officiellt skyller på ett angrepp har gett upphov till rykten om valfusk och oegentligheter, minskad insyn. Vid tidigare val har Valmyndigheten erbjudit en särskild tjänst med separata servrar att hämta valdata från, så att utomstående aktörer kunnat ladda ner valdata och följa rösträkningen ändå, även om hemsidan legat nere. I årets val erbjuds emellertid inte den möjligheten för alla. Istället har Valmyndigheten handplockat 5 mediebolag som får ta del av valdata direkt. Sveriges Television, TV4, Aftonbladet, Bonnier News och TT Nyhetsbyrån för ett särskilt samarbete. Det berättar myndigheten i ett mejl till Samnytt.
Alla andra hänvisas antingen till Valmyndighetens hemsida, i den mån den inte kraschar i år som den gjorde vid förra valet, eller till någon av de valpresentationer som de 5 särskilt utvalda medierna erbjuder. På så sätt är insynen vid årets rösträkning mer begränsad än vid tidigare val. Åtgärder mot angrepp. Valmyndigheten skriver i ett pressmeddelande att erbjudandet om att ta del av den särskilda tjänsten med datafiler från rösträkningen avgränsats till media som utgör public service, aktör med marksändningstillstånd, de största rikstäckande tidningarna samt Sveriges största nyhetsbyrå. I ett mejl till Samnytt berättar Valmyndighetens pressekreterare Lars Adén Lisinski att Valmyndigheten har ett samarbete med ett antal medier för att säkerställa att allmänheten kan få tillgång till det preliminära valresultatet även om Valmyndighetens webbplats inte fungerar. Det samarbetet fungerade väl under valkvällen 2018 och allmänheten kunde därför följa rösträkningen trots att Valmyndighetens webbplats inte var tillgänglig. Han skriver också att åtgärder vidtagits för att försöka undvika den krasch som Valmyndighetens hemsida drabbades av för 4 år sedan. Valmyndigheten har vidtagit en rad åtgärder för att säkerställa att den typen av angrepp som skedde under valkvällen 2018 inte ska kunna inträffa igen. Samtidigt bedömer Valmyndigheten att den tekniska utvecklingen är sådan att det är omöjligt att garantera att Valmyndighetens webbplats inte kommer kunna påverkas av ett omfattande angrepp även i framtiden, skriver Lars Adén Lisinski. Av Mattias Albinsson. Jag har sökt Samnytt för att få uppgifterna bekräftade, men de har ännu inte hunnit svara mig. Jag ringer valupplysningen för att verifiera Samnytts uppgifter och för att fråga hur den preliminära rösträkningen går till. Men Susanna, vad kan jag hjälpa till med? Hej Martin, jag. Jag såg en film på YouTube från Härnösand TV. De intervjuade Länsstyrelsen om sammanräkningen av rösterna. Vi kan ju faktiskt ta och titta på det korta inslaget från Härnösands TV. Imorgon söndag är det dags för val och där har Länsstyrelsen en central roll när det gäller själva hanteringen av röstningen. Vi besökte därför Gusten och Ulrika på Länsstyrelsen här i Härnösand för att höra efter hur deras jobb går till under valprocessen. Hallå! Hej! Välkommen till Länsstyrelsen. Låt oss gå in. Mottagningen av alla röster i länet sker här på måndag morgon efter valdagen. Och det är en ganska stor apparat som tar flera timmar. Alla kommuner ska ju resa in hit och vi ska ta emot deras röster helt enkelt. Som kommer i valkassar. Det är ungefär 158 valdistrikt som ska tas emot. Så att, vi tar emot det på ett säkert sätt enligt en rutin som vi har. Och vi kommer att förvara det här jättesäkert hos oss. Och vad händer sen? Ja, men sen sätter vi igång och räknar de här. Ett distrikt i taget, det vill säga en kasse i taget. Och vi börjar med riksdagsrösterna och går igenom samtliga röster där. Och bokför det också sen i vårt idédatasystem som gör att man kan se det ute på webben. Där går vi över till kommunernas röster och slutligen regionens röster. Det räknas manuellt hos oss. Man sitter 2 och 2 och räknar. Det kontrolleras en vända och sen registreras det in i systemet. Så att det är en ganska omständlig manuell procedur men som gör att vi är säkra på resultatet när det är färdigt. Då kommer rösträknaren så här med sin hög med valsedlar. Lägger i maskinen. Och får då fina buntar i 50 stycken i varje bunt. Tack för besöket Härnösands TV. Tillbaka till telefonsamtalet. Och då sa de att de gjorde det på måndag och förde in det i datasystemet. Och då undrar jag hur presenteras valresultatet imorgon? Det är ju Länsstyrelsen som räknar rösterna. Det är ju öppet för allmänheten att vara med och sen när resultatet blir.
Ja, jag tror inte du förstår att Länsstyrelsen säger i den här filmen att de räknar det på måndag. Ja. Och då undrar jag, hur kan man... Kanske det blir klart då, sen nästa dag. Ja, men hur kan det presenteras ett resultat på söndagskvällen då? Ett preliminärresultat, om de räknar på måndag? Jag ska se. Ja, det är väl preliminärresultat och sen kommer det riktiga resultatet sen. Ja, men hur vet man vad det preliminära blir då? Är det kommunerna som gör det då, eller? Ska se. Ja, kommunerna. Så vad rapporterar kommunerna det till då? Det är ju då en preliminär rösträkning genomförs i 2 steg hos kommunerna. Dels på kvällen efter att vallokalerna stänger klockan 8. Dels på onsdagen efter valdagen. Den preliminära rösträkningen kan även fortsätta på torsdagen efter valdagen. Ja, men hur rapporterar kommunerna in det så att vi kan se det på till exempel SVT på söndagskvällen? Hur de rapporterar in det. Där får jag nog koppla det till Valmyndigheten så får de berätta det för dig. Okej. Ditt samtal har parkerat. Ja, hallå, hej, jag heter Anna och ska ta över samtalet. Ja, hej, Martin heter jag. Hej. Jo, jag såg precis på YouTube ett klipp från Härnösand TV. De intervjuar Gusten Windelhed och Ulrika Åsberg som är... De jobbar väl på Länsstyrelsen då och är valhandläggare och valansvarig. Och då berättade de att de den 12:e då på måndag räknar ihop rösterna och sammanställer dem och för in dem i datasystemet, säger de. Och då undrar jag, hur presenteras resultatet i till exempel SVT på söndagskvällen? Var kommer de siffrorna ifrån? Man får ju särskilja då på den preliminära rösträkningen. Den är på söndagskvällen. Och den kommer ju via kommunerna. Alltså varje kommun ringer ett särskilt nummer. Och det går vidare och sedan får de siffrorna så småningom den vägen. Då media. Sen har du den slutliga rösträkningen och det är där Länsstyrelsen har räknat om alla rösterna. Och då kommer ju, som du sa, på måndagen då. Men då är jag intresserad av den preliminära. Och då ringer kommunerna in till Valmyndigheten då, eller? Ja, nej, man ringer ett särskilt nummer. Man ringer ett särskilt nummer och den är till Länsstyrelsen. Nu ska vi se. Jag ska bara plocka upp all fakta så att jag hade inte den framför mig just när du ringde. Om det bara dröjer en sekund. Nu ska vi se här. När vallokalerna stänger då räknas ju alla rösterna som har lämnats i vallokalen. Och så räknas också förtidsrösterna som körts ut i vallokalen. Resultatet är preliminärt. I vallokalen räknas det partiresultat. För då är det så att i vallokalen så räknas rösterna på det partier som kallas rapportpartier. Det vill säga det partier som resultatet rapporteras för. De övriga partierna de redovisas gemensamt. Rapportpartier är oftast de större partierna eller nya partier som kan förväntas ta mandat. Och sen står det så här. Är du med mig? Ja. Det var så tyst, jag var lite osäker på... Jaha, okej, sorry. Det var bra. Jo, för att det ska vara möjligt för ett snabbt resultat i den preliminära rösträkningen bedöms det oklara röster som ogiltiga. Dessa röster kan komma att bedömas som giltiga vid den slutliga rösträkningen hos Länsstyrelsen.
På måndagen efter valdagen startar Länsstyrelsen den slutliga rösträkningen. Då räknas och bedöms röster. Länsstyrelsen räknar rösterna på alla partier. Men det här var ju inte exakt svar på din fråga. Dröj en sekund bara så ska jag dubbelkolla informationen om hur det är. Ett ögonblick bara. Tack. Ja. Telefonnumret som kommunerna sedan ringer in det preliminära valresultatet, det går till Länsstyrelsen och från Länsstyrelsen så rapporteras den in till valdatasystemet och från valdatasystemet så kan media och allmänheten också se det preliminära, det som presenteras, alltså för det läggs ut på väldigt detaljerat på hemsidan och det är det därifrån också. Jag vet inte exakt hur media tankar ner det, men det är ju den informationen som även allmänheten kan se på hemsidan då. Ja, men det är väl bara utvald media som kan tanka ner det? Nej, men alltså allmänheten kan också se. Allt läggs ju ut allt eftersom på hemsidan. Okej, så att jag läste någonstans att det i år var så att det bara var viss media som fick tillgång till live-rapporteringen. Ja, sen vet inte jag. Så det stämmer inte? Nej, som jag har fått veta så får allmänheten också veta allt eftersom. Sen kan det ju vara så att media, vad ska man säga, har liksom, de är snabbare på att uppdatera och få fram, kanske för att de sitter på snabbare datorer och sådär. Men okej, för jag såg något inlägg, jag tror det var Samnytt som ville ha tillgång till det, och de skrev någon artikel om att de inte fick det för att Valmyndigheten hade bestämt att det bara skulle samarbetas med TV4, SVT och om det var Bonniers och Schibsted. Så det stämmer inte då? Nej. Ja, men jag vet ju att de också jobbar på att hemsidan ska vara väldigt där hands-on, snabbt så att man, liksom, allmänheten ska kunna se all information så snabbt som möjligt. Men jag vet inte om det är så att media får liksom också information i stort sett samtidigt eller kanske någon kort stund innan då. Men det ska kunna allmänheten ska kunna följa det live. Okej, och det görs ingen skillnad mellan olika media heller, utan alla media får samma service av Valmyndigheten? Så som jag har förstått det var ja, men det är klart att många media ställer mycket frågor och sen får ju press svara på frågan om hur man gallrar ut eller liksom väljer vilka media som Valmyndigheten ska svara på liksom, i vilka tillfällen då. Ja, men om vi går tillbaka till tillfälliga eller preliminära resultatet, då är det så att en fysisk person från kommunen ringer till ett speciellt nummer till Länsstyrelsen och en person på Länsstyrelsen svarar där och tecknar ner eller skriver in i en dator. Hur går det till? Är det... Ja, precis. In i valdatasystemet och från valdatasystemet så går det vidare då till det som rapporteras via Valmyndigheten ut till världen eller ut till de intresserade. Okej, så de skriver in de preliminära siffrorna i Valid? I Skatteverkets system Valid och Valmyndighetens system? Och då har ju ni det för att ni ligger online där. Så då men det är inte, det här Valid kan man inte logga in som medborgare. Nej, det kan man inte göra. Utan det är ju hemsidan, men det ligger ju mot hemsidan allt eftersom som siffrorna kommer in. Okej, och det som presenteras på Valmyndigheten, det som presenteras på Valmyndighetens hemsida är samma information som media får? Ja,
Sen vågar ju inte jag svara på om det kan vara så att vissa, alltså de stora media får någon minut, någon sekund tidigare än om du och jag hade suttit hemma i våra soffor och uppdaterat våra datorer eller smartphones eller vad det nu kan ha varit så. Men det kan jag inte svara på, men däremot är det så att allmänheten ska kunna följa allt eftersom. Men varför skulle det vara så då att den stora medien skulle få det tidigare? Ja, nej, jag kan inte svara på det och då är det en fråga du får i så fall mejla in till våran media, till de som svarar via media då. Mm. Ja, men då vet jag. Tack så mycket. Jättebra. Trevlig kväll. Detsamma. Hej. Tack, hej. Jag läser artikeln på Samnytt en gång till och ringer tillbaka. Kan detta verkligen stämma? Ja, hej. Jag ringde för en stund sedan och hade en fråga om hur det tillfälliga röstrapporteringen gick till. Eller och fick prata med någon på Valmyndigheten. Jag tror hon hette Ann eller Anna. Okej. Och jag skulle bara vilja dubbelkolla en grej. Ja. Vi pratade nämligen om att all media fick ta del av det preliminära valresultatet samtidigt som public service och SVT och TV4 och då sa hon att alla fick, och till och med allmänheten kunde se det i realtid, men nu hittar jag information från er här som säger att Ja, så vem som helst kan gå och kolla när man räknar rösterna. Så länge man inte stör rösträkningen. Ja, det står så här att Valmyndigheten skriver ett pressmeddelande att erbjudandet om att ta del av den särskilda tjänsten med datafiler från rösträkningen avgränsats till medier som utgör public service, aktör med marksändningstillstånd, de största rikstäckande tidningarna samt Sveriges största nyhetsbyrå. Och då betyder det att de får informationen tidigare än vad allmänheten får. Okej, ja. Jag ska kika med en kollega hur det ser ut där. Hänger du kvar lite? Ja, tack. Ja, jag är kvar. Ja, vad var det för fråga som du hade? Vad undrade du över? Nej, när jag ringde tidigare idag så fick jag informationen att allmänheten får ta del av rösträkningen samtidigt som all annan media och att det inte gjordes någon skillnad. Men nu läser jag här att det görs en skillnad. Okej, ja. Jag ska ta det här med Valmyndigheten. Kan du hänga kvar lite? Ja, tack. Tack. Ja, hallå? Jag ska koppla dig vidare till Valmyndigheten så ska de hjälpa dig. Tack. Så dröj kvar. Tack. Valmyndigheten, du pratar med Maja. Hej, Martin Stenstedt, jag. Hej. Jag ringde för en tag sedan och då fick jag informationen att det inte görs någon skillnad på allmänhet och media i när valresultatet blir tillgängligt. Att alla får det samtidigt. Det kunde eventuellt vara så att det skilde några sekunder mellan SVT och allmänheten. Varför det nu skulle vara så. Men det var bara en spekulation från er sida. Men nu läser jag ett pressmeddelande som ni har skrivit. Och då tolkar jag det som att ni förlitar på att ett urval av bland annat privatägd media ska förmedla det preliminära valresultatet på ett korrekt sätt. Stämmer det? Nu har jag nog inte läst samma pressmeddelande. Men du får gärna uppdatera mig vad det står. Det står så här. Valmyndigheten skriver i ett pressmeddelande att erbjudandet om att ta del av den särskilda tjänsten med datafiler från rösträkningen avgränsats till media som utgör public service, aktör med marksändningstillstånd, de största rikstäckande tidningarna samt Sveriges största nyhetsbyrå. I ett mejl till Samnytt berättar Valmyndighetens pressekreterare Lars Adén Lisinski
att Valmyndigheten har ett samarbete med ett antal medier för att säkerställa att allmänheten kan få tillgång till det preliminära valresultatet även om Valmyndighetens webbplats inte fungerar. Det samarbetet fungerade väl under valkvällen 2018 och allmänheten kunde därför följa rösträkningen trots att Valmyndighetens webbplats inte var tillgänglig. Nej, just det. Den gick ju ner 2018, men det är ju inget alltså planerat. Tanken är ju att alla ska ta del av det samtidigt på val.se i realtid när det förs in. Ja, men det står ju att tanken är att säkerställa att allmänheten kan få tillgång till det preliminära valresultatet även om Valmyndighetens webbplats inte fungerar. Ja, det är nog en formulering. Det skulle nog vara om det skulle vara så att det inte fungerar. Alltså för att säkerställa att informationen når allmänheten även om det skulle vara så att val.se skulle ligga nere. Precis. Men om det är så att er hemsida ligger nere så förlitar ni er på ett urval av media och där en stor del av är privatägd ska förmedla det preliminära valresultatet på ett korrekt sätt. Ja, det är korrekt uppfattat då. Ja, det vågar jag inte svara på. Men det är väl precis det som de har gått ut i testmeddelande där i alla fall. Ja. Men varför är det bara ett fåtal då som får ta del av det? Varför får inte all media som är intresserad ta del av den här tjänsten? Jag vet faktiskt inte hur de är kopplade. Det kan ju vara att de har köpt in sig, alltså att det är de huvudmedia som sen sprids för övrig media också. Jag vet inte, jag hörde inte riktigt vilka du sa det var, men jag tänker att många av dem där är ju rikstäckande också, som når mindre media då samtidigt. Ja, alltså public service och Sveriges största nyhetsbyrå, det måste väl vara TT då? Men jag menar, det är ju privatägt. Det är ju Schibsted och Bonnier som äger allt det. Förutom SVT då. Så att jag tycker det känns lite så här. Jag tycker att till nästa val så tycker jag att Valmyndigheten borde tillåta all media som... Det står att man måste ha ett sändningstillstånd och vara marksänd också. Ja, okej. Jag försöker hitta det här, men jag kan inte se det. Att det ligger bland pressmeddelande på vår hemsida nu, men det kan ju vara att jag inte hittar det här just nu ändå. Följ den preliminära. Är det där inne du är kanske? Nej, jag har inte sett på eran hemsida. Jag läser det på Samnytt nu som har lagt ut det. Okej. Nej, men jag kan ju bara ta det med mig. Det här är ju som sagt, som du förstår, inte ett beslut som ligger hos mig, utan jag kan väl ta det med mig att det bör vara tillgängligt till alla. Men jag kan tänka mig att många mindre media köper då från TT till exempel. Även så att det når av den större massan på så sätt. Så här står det. Jag vet inte om det kan ju vara att det här är falsk information också. De har skrivit en rubrik, minskade insyn. Och så står det så här. Vid tidigare val har Valmyndigheten erbjudit en särskild tjänst med separata servrar att hämta valdata ifrån. Så att utomstående aktörer kunnat ladda ner valdata och följa rösträkningen ändå. Även om hemsidan legat nere. I årets val erbjuds emellertid inte den möjligheten för alla. Istället har Valmyndigheten handplockat 5 mediebolag som får ta del av valdata direkt. Sveriges Television, TV4 Aftonbladet, Bonnier News och TT Nyhetsbyrå för ett särskilt samarbete, inom situationstecken särskilt samarbete. Det berättar myndigheten i mejl till Samnytt.
Alla andra hänvisas antingen till Valmyndighetens hemsida i den mån den inte kraschar i år som den gjorde vid förra valet, eller till någon av de valpresentationer som de 5 särskilt utvalda mediebolagen erbjuder. På så sätt är insynen vid årets rösträkning mer begränsad än tidigare val. Jag ser inte detta på Samnytt och det låter inte som att det är formulerat av någon från vår presstjänst heller. Du ser inte på Samnytt, eller? Nej. Rubriken är endast särskilt utvalda medier får ta del av valresultatet på söndag. Det är publicerat 6 september. Okej, det kan vara... Där ligger den, ja. Jag tycker att det låter som ett konstigt ordval från press att de skulle säga att den kraschade vid förra valet. Men... Ja, precis. De kanske har lagt till något då. Men jag får väl kolla med dem då om de kan vidarebefordra mejlet. Se. Ja, men precis. Ja, men börja där. Jag skriver också att åtaganden vidtagits. Ja, det är precis vad du läste upp här innan. Ja, men det där pressmeddelandet, kan du hitta det på er sida så kan jag hitta det i alla fall då. Ja, vi ska se. För det finns ju en för bara pressmeddelande, men då skulle det ju ha gått ut då den... Ja, 56 eller tidigare. Ja, här ligger ingenting. Från 6 ligger det fortsatt ökning av förtidsröstning. Och 1 september ligger det flera förtidsröstat i årets val. Så det ligger ingenting där under våran presstjänst. Det gör det inte. Nej, det kanske är ett utdrag ur ett pressmeddelande då, så att om man tittar lite... Jag kan ju luska där, men alla era pressmeddelanden ska ligga där. Ja, de ska ligga där. Ja. De ligger under om oss, tror jag. Servicelänkar, press, nyheter. Och eran pressekreterare heter Lars Adén Lisinski. Det är det jag satt och sökte på precis faktiskt. Jag är lite osäker. Jag känner inte igen det namnet. Jag har inte jobbat här så länge så att jag kanske... Men det är inget namn som rimmar jättebekant. Men det går ju såklart att ta reda på också. Ja, men jag får söka vidare då. Ja, men gör så. Det låter bra. Tack. Elevio. Vad är du? Vi får hoppas att allt går bra imorgon. Själv har jag bestämt mig för att inte rösta. Vilket bara det är uppgifter nog för att någon annan ska kunna rösta i mitt ställe. Jag tänker inte berätta hur det skulle gå till. Men se mina tidigare filmer så förstår ni säkert. Tack för att ni tittade. Och håll ett extra öga på Elevio och Fortum imorgon. De är väldigt busiga, speciellt på söndagar. Prenumerera och stötta gärna min kanal. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stensson. Den kommer aldrig bli klar om ni leker med strömmen. Sluta nu! Tack, Elevio.